De här grejerna som vi pratade förut, det här med kunskap och lista. Men hur ska man då bearbeta ett eventuellt problem som man inser att man har? Liksom ska man då, hur ska man liksom angripa problemet så att säga? Man ska angripa problemet, alltså om man har en konflikt mellan här och här, man har den här konflikten. Det är väldigt lätt att säga att ja, om du har problem mellan det du tror på och det du gör, så ska du göra det du tror på. Det är väldigt lätt, men så funkar det ju inte. Det man ska tänka på, det man alltid ska göra, det är att man ska alltid göra tauba. Profeten säger att adna bal abdu nuqita fi qalbi nuqtatan sauda, om en syndare tjänare syndar, så bildas en svart prick i hjärtat. Fejda akla och stav för att öva så skilja kalbo minhum. Om man ångrar sig, avstår från synden och ber om förlåtelse, så renas hjärtat från den synden. Och det är det det går ut på. Människan gör fel. Alla människor syndar, som profeten sedan säger. Vi syndar. Men man gör tauba. Och så syndar man. Och så gör man tauba. Syndar gör tauba, syndar gör tauba. När man slutar göra tauba, det är då. Ibland tar det lång tid, men ibland kan det gå väldigt fort. Men när man slutar göra tauba, så samvetet dör. Samvetet dör. Och så anpassar man sitt tänkande och sin tro efter sina synder. Man slutar att tro. Många människor, hycklare, har ju jätteproblem med till exempel tron på helvete. De säger till exempel att ja, visst, det här är fel. Samtidigt som de i sitt tänkande, i sitt liv har syndat så mycket, så att för dem blir ja, helvetet, ja, det kanske står det, men är det verkligen sant? Ah, du vet, och så vidare och så vidare. Så att när man slutar göra tauba, då hela hjärtat blir svart till slut. Och till slut så förlorar man den moraliska urskiljningen. Man förlorar skillnaden mellan rätt och fel. Och då är det ju kört. Men om man hela tiden ångrar sig, då upprätthåller man ändå den här spänningen. Och sen till slut så kommer inshallah som att hjälpa en, så att man avstår från det. Så att det är en kamp som pågår hela tiden. Det är inte så enkelt att en person gör fel och antingen slutar han eller så ändrar han sin tro. Utan det här kan ju dras ut på under en lång period. Och de flesta av oss, vi håller ju på att kämpa hela livet just med den här konflikten som finns här emellan. Ibland gör man bra saker, ibland gör man dåliga saker. Man ångrar sig och försöker igen. Ångrar sig och försöker igen. Ja, men det är så det fungerar. Men det är när man slutar ångra sig som det blir problem. Ja, och det här är ju någon som frågar om man har någon i sin närhet som håller på att lämna bönen till exempel. Vad har man för plikt som närstående? Ska man vara lugn och tålmodig eller bli arg och visa besvikelse? Man ska göra både och, tycker jag personligen. Dels så ska man vara tålmodig, man ska fortfarande vara vänlig, men man ska också visa att man inte accepterar det. Alltså i den bemärkelsen att man visar att man tycker att det är fel. Bönen är viktig. Man kan inte bara strunta i det. Och om någon då slutar att be, så kan man ju inte bara låtsas som om ingenting har hänt. Eller hur? Man kan ju inte, om någon som jag känner plötsligt börjar råna banker, så kan inte jag bara plötsligt, ja, okej, det är ditt val. Vi kan ju fortsätta vara kompisar och låtsas som ingenting har hänt. Måste ju fortfarande försöka få den här personen närmare, men jag måste ändå visa att jag tycker att det här är fel. Så att någon slags balans mellan vänlighet. Vänlig ska man ju alltid vara, därför att det hade lika gärna kunnat vara vi. Man måste ju vara ödmjuk och förstå att den prövningen som den här personen är utsatt för, det hade kunnat drabba mig. Nu alhamdulillah så blev det inte jag, nu är det han eller hon. Så att man måste vara ödmjuk och försöka hjälpa. Men man måste ändå markera att det inte, att man inte tänker, att man inte kan acceptera vad som helst. Om man gör något dumt och man vet att det är haram och ångrar sig jättemycket och ber om förlåtelse, Gud, förlåt han då, eller ja, Allah som eller förlåter alla synder, även kyrk, om man är uppriktig i sin ånger. Om man ångrar sig och är uppriktig i sin ånger, så blir man förlåten. Sen är det ju så, om man har gjort fel mot andra människor, att man har stulit av andra, så måste man dessutom försöka få förlåtelse för dem. Antingen lämna tillbaka det man har stulit eller be dem ha överseende med det. Men om det är bara mellan en själv och alla som att det är en person som till exempel har druckit alkohol, eller en person som har gjort någonting annat som är mellan en själv och Allah som att det är, så räcker det med tauba. Uppriktigt tauba, att man verkligen känner ånger, så förlåter Allah som att det är allting. Ja. Att avgöra sina barn. När det inte gäller bönor utan när det gäller barn. Ja.
Ja och nej. alltså när det gäller aga barn så är det ju, först och främst, en del av de lärare har sagt att det inte är tillåtet att slå barn utan när det gäller bön. Det är det första. En del menar på att det är tillåtet. Men alla är överens om att anledningen till att man ska slå ett barn eller aga ett barn, det är för att man vill få stopp på ett dåligt beteende. Alltså det finns någonting som är dåligt, nu vill man få stopp på det. Alla är överens om att man får inte slå barnet om det kommer att leda till någonting värre. Hänger du med? Okej. I Sverige är det förbjudet att aga barn. Om du slår barnet så kan det leda till att socialen tar barnen ifrån dig. Och därför så, enligt den principen, skulle det vara absolut förbjudet att slå barnen. Därför att det är förbjudet i Sverige. Därför att om du till exempel, om ditt barn... vad ska man säga, vad kan det ha gjort? Barn får ju stryk för allt möjligt nu för tiden. Men om vi säger att det har gjort någonting. Säg att man har ett barn som har varit ute och snattat i affären till exempel. Till exempel, ett litet barn som har gjort det. Men ett barn som har gjort det. Polisen tar barnet, kommer hem med barnet. Och nu vill du, pappan då eller mamman, visa barnet att det här är totalt oacceptabelt. Och slår barnet. För att det inte ska hamna i dåligt sällskap, att det inte ska göra om det här dumma. Men sen när barnen är föräldrarna har slagit barnet, så anmäler barnet, eller det kommer, skolan får reda på det, någonting. Så kommer det ta barnen. Nu hamnar barnet i fosterhem hos icke-muslimer med andra problembarn och så vidare. Då har du gjort problemet mycket, mycket större än vad det var från början. Och där har slaget haft motsatt verkan. Och utifrån det perspektivet ska man säga att det är förbjudet att slå barnen i ett land som Sverige. Om du är i Somalia eller Yemen eller i Pakistan, eller då är det fritt fram. Man ska aldrig slå barn. Profeten sen slog aldrig någonsin barn eller någon av sina fruar heller. Så man ska aldrig slå, det är liksom det som är utgångspunkten. Problemet är ju också att det här med att slå barn, när de rättslärda har sagt att det är tillåtet, då är det ju ett kalkylerande, alltså det finns en beräkning bakom det. Det är inte det här... där folk totalt förlorar kontrollen och hamnar här nere i vreden och bara slår. Inte för att de vill hjälpa barnet, utan för att de själva känner sig förorättade, kränkta, utskämda eller vad det nu kan vara. Och så slår de barnet av den anledningen. Det är ju också, det är problematiskt, för det är förbjudet. Du kan inte slå barnet för din egen skull. Om du ska slå barnet, alltså om man nu måste aga barnet, då ska det ju bara vara för att du tror att det hjälper. Om du inte tror att det hjälper. Och nu vet vi ju att de flesta som är ute och slåss på kvällarna, det är ju sådana som får stryk hemma. Så att det verkar ju inte hjälpa speciellt mycket att slå barnen av den anledningen. Utan det ska ju vara verkligen, det ska vara genomtänkt i så fall, för att markera någonting. Inte att du slår... Ja, men jag har sett... Man ser mycket när man är hos folk. Barnen springer omkring, du vet. Och föräldrarna, de springer, de blir galnare och galnare. Och föräldrarna sitter och säger ingenting. Om man märker hur stämningen stegras, så då det är fullt, barnet springer. Och sen så till slut så bara, när barnet kommer inom räckhåll för att föräldrarna orkar, då slår de barnet när det är på väg från ena hörnet till det andra bara. Ja, men den typen av stryk, det hjälper inte speciellt mycket. Men vad lär sig barnet av det? Ja, man måste kunna prata med barnet. Så att, det är ett jätteproblem, så slå aldrig någonsin barnen om ni kan låta bli. Ja. Ja. Det är det absolut. Det är det absolut. Men kan man säga att det är sunna att inte slå? Man kan säga att det är sunna, för profeten sa att de gjorde aldrig det. Han slog aldrig något barn. Och Anas ibn Malik, som levde med profeten sallallahu alaihi wasallam sen han var väldigt ung, när han flyttade in i profeten sallallahu alaihi wasallams hushåll när han var liten som pojke. Och när profeten sallallahu alaihi wasallam hade dött, så sa han, jag tjänade profeten under 10 års tid. Och aldrig någonsin sa han till mig om någonting jag hade gjort, varför gjorde du så? Och inte heller om någonting jag hade undlåtit att göra, varför gjorde du inte så? Så profeten sallallahu alaihi wasallam, han sa aldrig, han klagade aldrig på folk. Och till och med i en hadis så lärde han också folk att förstå att när folk gör fel, så var det någonting som hade bestämt innan. I en hadis så säger han,
لا تدربوا أماءكم على أوش. Slå inte era tjänstefolk om de har sönder era husgeråd, alltså om de har sönder era kastruller till exempel, eller era porslin eller vad ni har. Därför att de har en bestämd livslängd, precis som människor har en bestämd livslängd. Det var meningen att de skulle gå sönder. Ha tålamod med det som händer. Och vet att det finns en mening också. Att profeten själv reagerade aldrig från sitt eget... lät aldrig sig själv styras eller kontrolleras av sina begär eller sin vrede. Utan det var allting han gjorde var genomtänkt. Är resor med jobbet tillåtet om det är en resa som inte är nödvändig för försörjningen utan för att belöna de anställda? Ja. En resa med jobbet tillåtna om det är en resa som inte är nödvändig för försörjningen utan bara till för att belöna de anställda. En sån här Ålandskryssning eller? Alltså jag antar att det är en kvinna som har skrivit den här frågan och att det handlar om att resa utan mahram. Och då är det helt klart bättre att låta bli om det är resor liksom som är längre. Speciellt de här jobbresorna, jag vet inte. Alltså det de uppfattar som belöning är straff många gånger från ett muslimskt perspektiv. Det beror ju på liksom vad det handlar. Jag har väldigt svårt att svara på den här frågan. Jag vet inga specifika detaljer, men det är svårt att... Ja, vi kanske ska avsluta. Det börjar bli varmt här inne, va? Ja. Så är det också alltså, om det sker så får det inte ge alltså, skada, alltså eller avtryck, det ska vara lätt. Just det. Precis, alltså bra. När det gäller aga, alltså när man säger att det är tillåtet. Ghayru mubarrih, alltså inte slå våldsamt, inte slå hårt, inte slå på känsliga ställen. Inte slå, jag menar det är sunt förnuft många gånger. Men att det är inte tillåtet att slå där det kan uppstår liksom svåra skador och så. Men alltså slå inte barn överhuvudtaget. Det är lättast. Så behöver ni inte fundera på, får jag slå så här hårt eller så hårt? Kan jag slå med knytnäve i armbåge eller vad kan jag använda? Om ni bara låter bli att slå så blir det mindre problem. Sista frågan bara. Om man får en gåva från någon som får sina pengar från något som är haram, är det tillåtet att ta emot gåvan? Ja, om personens inkomst, om det finns både halal och haram i hans inkomst så är det tillåtet. Om personen bara tjänar, bara har harampengar så är det inte tillåtet. Så att en person har nu finns det inga sådana i Sverige, va? Sån här, om en person har ett systembolag då, jag säger så. Han äger systembolaget och så säljer han bara alkohol och ingenting annat. Inte ens vichyvatten eller alkoholfri öl. Så skulle det inte vara tillåtet att ta emot pengar eller en gåva från en sån person. Men är det en person som har både tillåtna och otillåtna inkomster så är det tillåtet förutsatt att du inte vet att den här gåvan eller den här maten kommer specifikt från haram inkomst. Till exempel en person som har en tobaksbutik där han säljer öl och tuggummi. Alltså halal och haram till exempel. Och du ser att han säljer öl och så får han en hundralapp och så... Sen så, den här hundralappen som han har sålt öl, den vill han ge till dig. Den får du inte ta emot. För att de här pengarna är haram. Men man däremot sen på slutet av dagen samlar ihop hela sin kassa där han har sålt både halal och haram. Och så vill han ge dig 100 kronor så skulle du kunna få ta emot dem. Det är makro om hans inkomst är större, haraminkomst är större än hans halalinkomst. Men, ja. Men jag tror vi avslutar nu. Vad är klockan? Jag ser inte. Marisen är bort.